mycket noga och vi hade kommit fram till att läget, toppläget var Piteå. Och det har att göra med att när man gör aluminium så går det åt mycket, eller man förädlar mycket energi. Och energin finns uppe i Norrland i överskott. Och vad ingen människa egentligen vet, utom ni nu som lyssnar på det här, det är att det är dyrare att transportera elektricitet än att transportera råvaror och metaller. Så att det är billigare om man tar råvarorna från Australien och skickar upp dem till Piteå och gör aluminium av det och skickar allt aluminium ner till Skåne. Det är mycket billigare än att bara göra alltihop i Skåne och använda det där. Därför att det är så dyrt att transportera el. Okej, okay. Så vi hade räknat ut alltihop det där. Och då träffar jag en annan person som vi kan ta som är rätt magnifik idag som heter Anders Sundström. Anders Sundström, han var, ja, jag är nämligen kommunalråd, sa han. Han var Sveriges yngsta kommunalråd, 27 år, så sa han till mig så här. Du ska veta en sak igen, att när du talar med mig, då talar du med någon som bestämmer, sa han. Jag har en solid majoritet bakom mig. Så slöt han. Jag tänkte, det var en fasen, 27 år. Ja, han har ju blivit chef för Folksam nu och allt möjligt annat. Och jag var ju en väldigt duktig kille. I varje fall så... De var med, Peter var med alltihop. Och vi hade förhandlat med vattenkraft om elförsörjning. Vi hade talat med Alcan och Alcoa som de stora producenterna av aluminium i världen. De ville vara med på ett hörn. Vi hade ett paket som var hur bra som helst. Och då så kom de till mig och så kom pressen då. Och jag är inte så rädd för pressen direkt så där, för jag tänkte, jag är bra då, vi kör lite. Så frågade jag, vad är egentligen problemet då? Varför bygger ni inte det här nu? Ja, så jag har ett problem. Och det är att vi ingår i Electrolux-koncernen och de har en viss prioritering för kylskåp och dammsugare. Och förstår inte riktigt finessen med det här. Ja, och då vid det stadiet, då ringde Werthén första gången och så sa han så här att... Det är nog ingen större fel på det. Det har jag märkt, jag har ofta fått höra. Det är ingen större fel på det. Det var det betyder. Det är nog ingen större fel på det. Men du kan gärna bli vd för ett börsnoterat bolag. Bara det inte ligger i vår koncern. Så då börjar man värva upp sig där lite grann. För övrigt så tycker jag att bolaget, man kände riktigt hur han gillar formuleringar. För det så tycker jag att bolaget borde vara i publicitetsbranschen så du pratar så mycket skit, skrek han i telefonluren. Ja, och då så tänkte jag, oj då, sådär. Så, ja, så slutade det samtalet lite grann. Och då så gick det här vidare och så blev det lite hårda...